Som sagt, vi väntar då på här eliten som ska passera upp vid Lysestorget för andra vändan. Då har han avverkat ungefär 31,5 km och man kommer tillbaka hit igen. Här har vi fler löpare nu som kommer in mot passering 25 och en halv kilometer upp här. Nu ska de vika ner tillbaka på vattnet igen. Och njuta av delar av söder ännu mer innan de kommer tillbaka sig igen efter 31,5 kilometer. Kommer jag till. Här kommer fyra till. I maraton 2022. Eliten är på väg över Hornsgatan i Stockholm. Ah, yeah.